Hej! I den här lilla filmen tänkte jag visa hur man laddar upp en uppsats i DIVA vid Högskolan Kristianstad. Det första man ska göra när man kommer till inloggningsfönstret är att välja att logga in som student eftersom det är student och ett examensarbete som det hela gäller. Och då fyller jag i mitt användar-ID och mitt lösenord. Skulle det vara som så att de här uppgifterna inte fungerar längre så kontakta biblioteket. Det är som så att har du inte kvar några poäng att läsa på högskolan så kanske din inloggning inte funkar längre och då är det onödigt att behöva aktivera den igen. Är du däremot fortfarande student så kontakta din sektionsadministratör. När du fyllt i användaren och lösenord så klickar du på logga in. Då kommer du till en sida där du inte kan göra några val. Det enda du kan göra här är att om du tidigare har börjat att ladda upp en uppsats, plocka fram den uppladdningen genom mina utkast här till vänster. Det har inte vi gjort utan vi väljer att gå vidare och klicka på fortsätt. Nu är du framme på den sida där du ska ladda upp själva uppsatsen och tala om alla uppgifter kring den. Och det är en hel del fält här som du inte behöver fylla i utan det är de fälten som vi visar i den här filmen som är de mest relevanta och som du ska fylla i. Det som är absolut obligatoriskt att fylla i är markerat med en liten röd stjärna. Du börjar med uppgifter kring vem som har skrivit uppsatsen. Då ska du fylla i efternamn och förnamn, e-postadress samt vilken sektion som du har läst vid. Den här listan som finns under institution, avdelning eller program är ganska lång för den innefattar väldigt många olika delar av högskolan. Men som sagt, välj vilken sektion som du har studerat vid när du skrev uppsatsen. I mitt fall, sektionen för hälsa och samhälle. Behöver du ytterligare ett fält om ni är flera författare så klicka på ytterligare författare-knappen så får du upp ett likadant fält igen. Tänk på att när du sorterar uppsatsförfattarna så ska de vara sorterade i bokstavsordning enligt efternamn. Nästa fält som ska fyllas i är titel och undertitel på uppsatsen. I det första fältet fyller du i huvudtiteln och det andra fältet fyller du i undertitel. Och det ska inte vara några bindestreck eller andra konstiga tecken mellan här. I språkfältet väljer du vilket språk som du har skrivit uppsatsens titel på, svenska. Om du har en alternativ titel, kanske på ett annat språk, så kan du fylla i det i området för alternativ titel. Sen går du vidare till området för examen och då är det inte hela din examen som ska anges utan det är vilken nivå som uppsatsen är skriven vid. Om det är en kandidatexamen så väljer du kandidatexamen. Och hur många poäng omfattar den? Den omfattar 15 högskolepoäng. Och vilket program har du skrivit uppsatsen vid? I mitt fall så var det lärarprogrammet. Om det är som så att du har skrivit en uppsats vid en fristående kurs som inte ingår i ett program, till exempel psykologi, så finns det här nere under ämnekurs. Under övriga uppgifter så ska du ange vilket år det är som du har skrivit uppsatsen. Om det var vårterminen 2013 så skriver du 2013. I fältet antal sidor anger du sist den numrerade sidan i uppsatsen, alltså inte inklusive bilagor och så. Sen kommer vi till ett par fält som du inte behöver fylla i, serie, annan serie eller identifikatorer. Utan vi hoppar till nationell ämneskategori. Om du klickar på nationell i ämneskategori så får du upp en ny ruta. Du har en sökruta. Eller så kan du bläddra dig fram i det här trädet. Det kan vara lite lurigt att hitta, men försök gärna på. Om du vet ungefär vad din uppsats har handlat om så kan du försöka söka fram det. Till exempel pedagogik, klicka på sök. Och i pedagogikfallet så finns det ett ämneskategori som heter just pedagogik, så då klickar vi på den. Om det är som så att du har valt fel och vill ta bort någonting så är det bara att kryssa på det röda krysset i höger om fältet. Nyckelord
Där ska du fylla i de nyckelord som du har angett i din uppsats tillsammans med abstractet. Separera dem med komma eller mellanslag. Och i språkfältet väljer du vilket språk som nyckelorden är på. I abstract-fältet kan du helt enkelt kopiera och klistra in det abstract som du har i uppsatsen. När du har gjort det så titta gärna att det stämmer överens med radbrytningar och mellanslag, för det kan bli lite konstigt ibland om det är som så att du klistrar in det från Word-dokument. Och så anger du vilket språk som du har skrivit på. När du är klar med det så ska du ange vilken handledare som du har haft. Och då skriver du handledarens efternamn och förnamn. Du behöver inte ange akademisk titel eller lokalt användare i det. Däremot så vill vi att du anger, precis som på din egen författaruppgift, vilken sektion som personen är verksam vid. Och gärna e-postadressen. Vill du så kan du även ange vilken examinator som du hade. När du är klar med detta så kan du klicka på fortsätt. Men som tidigare nämnt, om du är osäker på någonting och skulle vilja gå och göra någonting annat så kan du klicka på avbryt och spara utkast. Då får du möjligheten att spara det du har laddat upp som ett utkast som du kan plocka fram igen. Men vi klickar på fortsätt. Och nu är du framme på den sida där du ska ladda upp din uppsats i PDF-format. Du behöver inte göra några ändringar här utan det är redan valt att det är en fulltextfil och den är i PDF-format. De här tre knapparna behöver du inte tänka så mycket på. Om det inte är som så att du har en uppsats med företagshemligheter i. Och då kan det vara bra att kontakta din handledare eller biblioteket för att ladda upp den. Men om det är en vanlig uppsats så klickar du bara på bläddra. Och letar upp var du har uppsatsen i PDF-format någonstans. Så. När man får fram den så klickar man på upload. Och då kommer man till det här bekräftningsfönstret. Där du ska kryssa i att jag godkänner publiceringsvillkoret. Det vill säga att du godkänner att uppsatsen läggs ut på Högskolan Kristianstads publiceringsdatabas. Om det skulle vara som så att du har laddat upp fel fil så kan du ta bort den genom att klicka på krysset här. Här så är det bara att klicka på fortsätt. Och nu är du nästan färdig. Nu får du fram en sida där uppgifterna som du har matat in presenteras. Då kan du gå igenom och se så att allting stämmer överens med vad du har skrivit. Och om du kommer på att någonting inte är rätt eller vill gå och ändra någonting så kan du klicka på tillbaka-knappen. Men när du är nöjd så klickar du på skicka in. Och så var det klart. Vad som händer sen är att uppsatsen publiceras inte direkt utan den läggs i en kö. Och så tittar en bibliotekarie på den och ser så att ämneskategorin är rätt och att ämnesorden ser bra ut. Men vi tittar inte på innehållet i uppsatsen. Har du några frågor så kontakta biblioteket eller prata med din handledare. Tack för att du tittade.